Son stalk yaşadığınız, fırcı fırcı mazır uçlandı da, kısarın akı zidesi? Vi det är nog långt väl nogt vid det sen men det måste ändå är vi det ju till och till 5 minuter efter och vi tar bara här perioden 2-0 och vi får en broskast som den för ju sagt så vi skulle ha vunnit den där sen men vi kommer väl att det och måste lyssna ju här har vi tappat så fick vi justera tingen och kommer bättre från det sen där än jag. Vi har haft 5 mål under det här jämlaget, kvart i månaden. Som jag säger Janne att vi får för det första är början chocken bättre. Vi får dem uppfyllda kontroll och bomb. Och så körde ju alla spelare bättre och Värjan var resten bättre i det. Vi var aggressivare och tacklade bättre. Du spelar ändå inte helt det. Hur ser det omstånden är till den distan där? Det är öliga goda omstånden som klackningar finns. Hötteln är ljus och golvet är gott och det är bara att fröja som.